Varmt välkommen att fira gudstjänst på Kristet Center i Örebro. Det är en förmån att kunna fira gudstjänst tillsammans utan att begränsas av geografiskt avstånd eller social distansering. Idag är det Eleonor Nilsson som ska predika och Andreas Junaeus med team som leder oss i lovsång. Tillhörighet och gemenskap är viktiga ingredienser för ett liv som blir meningsfullt. Herren vill inte bara möta dig där du är. Han vill också länka dig samman i sin familj, var helst den finns. Jesus har sagt att när ni möts i mitt namn, då är jag hos er. Och det betyder att Jesus är hos dig och hos oss. Och det är det som betyder någonting. Jesus gör hela skillnaden. Det som förut var hopplöst blir hoppfullt. Grumligt blir tydligt och omöjligt blir möjligt. Så därför vill vi nu börja med att lovsjunga Herren tillsammans. Du får lovsjunga, du får stå, du får sjunga och vifta där hemma där du finns. Och vi gör lika så där vi finns. Och på så sätt så får vi tillsammans fira gudstjänst som Herrens familj. Så än en gång, varmt välkommen. Halleluja, låt oss prisa Herren av hela vår själ, all vår kraft och allt vårt förstånd. Gud, du är konung. Gud, du är konung, du klär dig i höghet och makt. Evigt står tronen i himlen på grunden du lagt. Kom, ta din tron i mitt hjärta, regera i mig. Halleluja.
stör. Jag vill bli mindre så du blir större inombords. Kom och bli stor. Halleluja. Ja, vi ber dig Herre. Du allsmäktig Gud, du allsmäktig Gud, ingen är som du. Du fanns före allt och står evigt kvar. Jag står evigt kvar. Sätter mitt hopp till dig som är sanningen, till dig som är sanningen och kärleken. Ett hopp som bär genom allt. Bara din Gud, bara din nåd, bara din sanning sätter oss fria. I dig har vi hopp. Jag sätter mitt hopp till dig som är sanningen och kärleken. Ett hopp som bär genom allt. Bara du Gud, halleluja. Bara din sanning sätter oss fri. Genom Jesu blod, all sin är utplånad. Genom
Och prisa
kommer åter, han kommer åter klädd i vitt, för solen strålar, natten flytt tillsammans med det heliga. Ja, Jesu ansikte ska se, ha, prisa, och prisa högt Herrens namn, vår Gud, ha, prisa Gud, vi ärar dig med en lovsång, vill vi ära dig, vår Herre, ha, vår Gud, och prisa högt, och prisa högt Herrens namn, vår Gud, och prisa Gud i evighet med en lovsång, vill vi ära dig, vår Herre, sjung till Herrens ära, sjung en ny sång, ty han har gjort underbara ting, han vann seger med sin starka hand, med sin heliga arm. Herren har visat att han räddar folken, och folken fick skåda hans seger. Med godhet och trofasthet har han tänkt på Israels folk. Hela jorden har sett att vår Gud räddar. Hylla Herren hela världen. Tjäna Herren med glädje. Träd fram inför honom med jubelrop. Besinna att Herren är Gud. Han har gjort oss och vi är hans. Hans folk, fåren i hans jord. Gå in genom hans portar med tacksägelse. Kom till hans gårdar med lovsång. Tacka honom. Prisa hans namn. Ty Herren är god. Och evigt varar hans nåd. Och från släkte till släkte hans trofasthet. Gud har nåd och är nåd. Han är trofast. Har alltid varit trofast. Är det också idag. Och Guds ord säger att han har inte svikit någon som har sökt honom. Utan han vill hjälpa. Han kan hjälpa. Och på den grunden ska vi nu komma inför Gud och be. Be för människor. Be för vårt land. Be för allt det som pågår, inte bara i vårt land utan också över hela världen. Vi har fått in människor som har önskat att vi ska be för dem. Vi har fått in lappar som skriver om vad de har för behov och önskningar. Och låt oss nu komma inför Herren och skilja en stund i bön, men också tacka honom för att han är god. Och hans trofasthet varar från släkte till släkte. Fader, vi tackar dig för att vi nu får komma inför dig med en visshet i våra hjärtan att du är god. Med en visshet i våra hjärtan att du är trofast. Att du står fast vid dina ord. Du står fast vid dina löften. Du kan inte svika dig själv.
Du kan inte svika ditt ord och du kan inte svika de som sätter sin tillit och förtröstan på dig. Utan du har sagt att åt var och en som söker dig, knackar, där ska vara öppet. Tack för att du är trofast mot alla som väljer att lita på dig och dina ord. Nu ber vi för de människor som önskat våra förböner. Vi ber för det äldre paret som kämpar med ohälsa. Den mannen kämpar med att han är instängd och inlåst i sin egen kropp på grund av sjukdom och svaghet. Vi ber att du ska komma med din nåd. Du ska komma med din styrka. Du ska komma med din frid. Styrkans hustru som kämpar i det att hon ser hur han har det. Ber också för de som nu kommer att vänta på och väntar in ett besked som man känner oro och rädsla inför. Tack för att du kommer med ett rätt besked. Men du kommer också med frid till den som behöver det. Ber också för vårt land. Ber för de som leder vårt land. Ber för vår statsminister. Vi ber för vår regering. Vi ber för alla riksdagsledamöter. Vi ber för vår riksdag. Låt dem fatta rätta beslut i de här tiderna som är trånga, som är svåra, som är krångliga. Ge dem vishet. Gud, du kan ge dem vishet. Fader, vi ber om det. Ber också för all vår sjukvårdspersonal som har kämpat under långa tider, dag och natt, för att hjälpa människor som har drabbats utav corona. Fader, vi bara tackar dig för att du ska ge dem vederkvickelse. Herre, vi tackar dig också för att vi ser att kurvan går åt rätt håll. Att det inte längre är en uppåtgående kurva, den är nedåtgående. Vi tackar dig för att idag får man stänga ner platser för att det behövs inte behov som tidigare på sjukhus. Herre, vi tackar dig för att vi ser att det går åt ett håll som betjänar människor i vår tid. Ge nåd och styrka till all personal att de också nu får en ledighet som de behöver. Ber också för alla länder som inte har samma förutsättningar som vi i våra i-länder. Be för våra u-länder som kämpar med en helt annan utgångspunkt. Ge dem styrka, framförallt alla de som fattar besluten i alla olika instanser. Här är all korruption står vi emot. Allt som vill roffa åt sig står vi emot. Här vi ber om ett ansvarsperspektiv. Vi ber om en generositet att vilja hjälpa det hjälp behövs. Ber vi också för gudstjänsten. Ber för alla de som är uppkopplade här nu och kommer att vara det kanske ett senare läge via själva arkivet. Herre, vi ber att alla de ska få bli betjänade av din nåd. Herre, vi tackar dig för att du vill lyfta människor. Du vill upprätta människor. Du vill ge en förlåtelse och försoning in i varje människas liv. Det tackar vi dig för. Tackar dig också för att du ska välsigna Elinor Nilsson som ska förkunna ordet. Låt henne få göra det med frimodighet och med glädje. I Jesu namn. Amen. Min själ längtar efter dig, längtar till ditt hus. Du min Herre, det finns ingen bättre plats än platsen här hos dig. Du är nära, ett har jag begärt att få bo i Herrens hus, leva med dig Gud, du är mitt hem. Ett har jag begärt att få bo i
ljuvliga du vår Gud, jag längtar efter mig. Du är nära, mitt hjärta det tillhör dig nu och för alltid. Du min Nästa söndag, då är du välkommen att fira gudstjänst med oss här igen 10:00. På vår hemsida kristetcenter.se så kan du läsa mer om församlingen och om vad som sker i församlingen. Du är också varmt välkommen att skicka in dina böneämnen till info@kristetcenter.se. Så står vi med dig i förbön för det. Skicka gärna också in tacksägelseämnen så får vi glädjas tillsammans över vad Herren har gjort. Nu ska vi fortsätta gudstjänsten genom att ta upp offer. Och på din skärm så kommer du att se i nederkanten Swish eller bankgironummer som du kan ge din gåva till. I Matteus 6 så undervisar Jesus om lite olika saker och bland annat om givande. Och han ger en bild av givande som är någonting som bör ske i det fördolda. Därför att Herren ser i det fördolda. Någonting som inte är någonting man basunerar ut, utan det är mellan dig och Herren. Och låt oss läsa det. Det är från vers 3 och 4. Nej, när du ger din gåva, låt då inte den högra handen veta vad den vänstra gör. Så att din gåva ges i det fördolda. Då ska din fader som ser i det fördolda belöna dig. Att ta upp offer kan verkligen vara en gudstjänst. Ett tillfälle där du får ge något av det fördolda i dig från ditt hjärta. Som berör Herrens hjärta. Så det ska vi göra nu. Och efter att vi har tagit upp offret så kommer vi fortsätta i lovsången.
Men först så ska vi få lyssna till en sång av Krista Junaeus. Tack. I Bibeln så står det om profeten Elisa som stod inför en riktig utmaning. Han blev attackerad ifrån alla håll och omringad av mängder av arga soldater som ville ta hans liv för att han hade talat Herrens ord. Och bredvid honom står hans tjänare och han är så rädd. Det står inte vad tjänaren heter, men jag tror att vi alla kan identifiera oss med den personen. Han är så rädd och då ber Elisa bara öppna hans ögon så han ser det som händer just nu, utöver det som händer. Och då får han se hur änglahärar står runt omkring och hur de verkligen får, himlen bara kliver in och hjälper dem där och då. Och då utifrån det här bibelordet när jag läste det så skrev jag den här sången att när jag ber så vill jag se det du ser, Gud. Hjälp oss här och se det du ser mitt i det som händer. Så nu ska jag sjunga den. Och på ditt heliga värld.
oss upp tillsammans. Jag hör änglar ropa helig, helig, helig. Hela himlen ger dig ära, så underbar är du. Här tillber varje hjärta dig för evigt. Jag böjer mig för dig, jag älskar dig. Min Gud, oh, jag älskar den plats. Jag älskar den plats där inga riktigt bor. Jag älskar att vara där jag inte tror. Oh, tillbid dig och mättas av. Min Gud, halleluja, da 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 da.
Halleluja. Åh Herre, jag bara tackar dig för den här gudstjänsten. Jag bara tackar dig för förmånen att få dela ditt ord idag, Herre. Åh, jag bara tackar dig Herre att jag ska få nåd och ge ditt ord på ett sätt som läskar människor. Som drar människor in till dig Herre, in i ditt ord och in i din verklighet Herre. Gud, så nu bara lägger jag den här stunden i dina händer Herre. Och jag bara ger mig till dig Herre. Och jag ber att du ska bli uppenbarad, att du ska bli synlig i den här gudstjänsten Herre. Så nu tackar jag dig för det. I Jesu namn. Amen. Amen. Halleluja. Underbart att få vara här. Det är en förmån att få dela Guds ord, men det är alltid en bävan också. Jag fick en utmaning för, ja, det är väl en månad sedan kanske, pastor Per-Åke kom och uttryckte och frågade om jag hade något på mitt hjärta som jag ville dela med mig. Just då så tänkte jag att jag hade ju ingenting, så jag sa ta med mig det här. Och sen så gick jag några dagar och bad över det här och så flöt upp några saker i mitt hjärta och jag kände bara, ja men här vill Gud att jag ska dela någonting. Och det är lite erfarenheter och det är ju så här att vi kan höra mycket Guds ord, men det hjälper oss inte att bara höra det. Utan Gud vill att du och jag ska få erfarenheter av Guds ord. Att vi ska leva ordet, att det ska bli en verklighet i våra liv. Och då dök det upp några verkligheter som har blivit uppenbara för mig och blivit verkligheter i mitt liv. Och viktiga saker som Guds ord talar om. Och jag tänkte att jag ska hoppa rätt in i det här och dela en erfarenhet. Och så får ni bara följa med mig på resan, för det är en resa. Att vandra med Herren och gå med honom, det är verkligen en resa. Det är liksom startar med att vi blir födda på nytt, att vi tar emot Jesus Kristus i våra hjärtan och så får vi ett nytt liv. Och utifrån det nya livet så kan vi börja gå en väg. Och då behöver vi Guds ord. Så att i ordet, här hittar du Gud. Det är här du hittar honom och han vill att du ska komma nära honom. Och gör vi det, vi kan krypa in i Guds ord och det är ordet som du och jag blir förvandlad. Det står att Guds ord bär inga bojor. Så det är ju jättebra att krypa in här, eller hur? Men så är det ju så här också med Guds ord, att ibland så kan Guds ord komma som balsam. Och det är så underbart man läser Guds ord. Och ibland så kan det komma som en uppmuntran. Ibland, de håller på och viftar här. Jag står framför en kamera, inte van. Men ni får hänga med mig här. Och nu ska jag hitta fram här. Tack Jesus att du hjälper mig med det här nu. Så att jag hittar fram. Erfarenheter av Guds ord. En dag så satt jag hemma och jag hade det jättebra. Och jag sa just det att Guds ord kan vara härligt. Men Guds ord kan också kännas väldigt förfärligt. Och det är där som är utmaningen för dig och mig. Det är liksom när det inte känns så härligt att du och jag låter ordet ändå förvandla dig och mig. Och jag tänkte börja med att dela en erfarenhet där ordet faktiskt inte kändes så härligt i mitt liv. Och det var en vanlig dag och jag mådde bra. Och jag satt hemma och jag läste Guds ord och jag började läsa psalm 139. Och i den psalmen så står det så här, det är ju David då som uttrycker sitt vittnesbörd. Han har ju hittat någonting och här sjunger han ut det. Och så hamnar jag i vers 13, kapitel 139 och vers 13 och 14. Och där står det så här, du har skapat mina njurar och du sammanvävde mig i moderlivet. Jag tackar dig för jag är så underbart skapad. Jag är underbara i dina verk. Min själ vet det så väl. Benen i min kropp var dig osynliga för dig när jag formades i det fördolda. När jag bildades i jordens djup. Dina ögon såg mig när jag ännu var ett outvecklat foster. Alla mina dagar blev skrivna i din bok. Och de var bestämda innan någon av dem hade kommit. Det här var en psalm som David sjöng ut. Men också ett vittnesbörd i hans hjärta. Men när jag kom till det här vers 13 och 14 och speciellt 14, jag tackade Gud för jag är så underbart skapad, så slog det frivolter i mig. Alltså jag kände hur Guds ord bara träffade mitt hjärta och rakt in i min själ. Och i min själ hade jag en annan bild av mig själv. Och det var en konfrontation, så reaktionen i mig var bara att jag började tala om för Gud hur jag verkligen såg ut.
Jag var inte alls underbart skapad. Jag stod sist i kön när Gud skapade människorna. Jag kände att jag stod sist i kön. Jag kände att jag fick det där left over, liksom det där som fanns kvar. Gud fixade lite rött hår där, fick lite fräknar, glest mellan tänderna, såg ut som en pinne. Alltså allt som jag såg på mig själv var negativt. Jag såg ner på mig själv. Jag tyckte inte om mig själv. Och när jag läser det här ordet där det står då, jag vet att jag är så underbart skapad, så blev det en konfrontation i min själ. Det restes upp någonting i mig. Jag talade om för Gud, du har min sann helt fel. Jag vet väl min sann hur jag ser ut. Och jag brottades där och jag vet, jag grät. Och någonstans här i den här kampen eller fighten som jag hamnade i, så böjde jag mina knän. För då vart jag påmind om att jag hade en rad av erfarenheter av Gud personligen. Och de erfarenheterna, så påminner den heliga ande mig att ja, men Gud var med dig då, han var med dig då, han var med dig då. Och jag vart uppmuntrad av det. Och till slut insåg jag att ja, men varför skulle Gud inte ha rätt i det här? Så jag böjde mig, tack och lov. Så kom jag till en plats där jag böjde mina knän. Och jag grät och jag sa till Gud, förlåt Gud. Men du vet, jag vill ju det du vill. Och där böjde jag mig. Och jag gav mig till det här ordet. Och jag sa, Gud, jag vill tycka som du om mig själv. Jag vill se på mig själv så som du ser på mig. Och där började en resa i mitt liv. Och det var en smärtsam resa. Men jag böjde mig för Guds ord. Och varje morgon när jag gick upp och borstade mina tänder, var på toaletten, borstade mina tänder, tittade mig i spegeln, så började jag tacka Gud för det jag hatade. Jag började tacka Gud för mitt röda hår. Idag är jag vithårig som ni ser. Jag var rödhårig på den tiden. Jag började tacka Gud för mitt hår. Jag började tacka Gud för mina fräknar. Jag började tacka Gud för att jag hade gläst mellan framtänderna. Jag började tacka Gud för jag såg ut som en pinne. Jag började tacka Gud. Och när jag började tacka Gud den här morgonen så kändes det som jag ljög. För att jag hade sånt tankesystem och sånt fäste i min själ. Så att det skrek på insidan av mig. Det kändes som jag var som en mask på en krok och bara ville bort från kroken. Men jag stannade. Och jag började be varje morgon när jag gick upp, så började jag tacka Gud för det jag hade problem med. Och när jag började tacka Gud för det här så dök det upp saker i mitt hjärta. Då dök det upp situationen när jag gick i skolan. Det dök upp situationen att det var ju många som hade mobbat mig. De hade också tyckt att rött hår var ute liksom. Det var fult och allt det här var fult. Så det fanns ju många runt omkring mig som tyckte precis det här. Och det pumpade ju in i mig. Och därför så vart ju jag ett med de här lögnerna. Och jag vart ett med det och det etablerades i mitt liv. Och jag liksom bejakade då att ja, så är Elinor. Du är född i fel tid. Du skulle ha varit född i en annan tid liksom. Men i den här processen så gjorde jag mina val. Och jag valde att säga till Gud, jag väljer att förlåta de som har mobbat mig. Och kändes det bra? Nej, jag ville slå dem. Jag ville ringa upp till dem. Jag ville skälla ut dem efter noter för det var mina känslor. Men jag valde, för att Guds ord säger att vi ska förlåta. Och jag valde att förlåta de här människorna. Jag vill signa de här människorna. Och jag löste ut de här människorna. Och varje morgon när jag gick upp och tackade Gud för det, så flöt upp nya saker hela tiden. Jag höll på med det här i 3 veckor. Efter 3 veckor där så kom jag till en plats där Gud sa till mig. Elinor, du vet, du ser ju på dig själv på ett felaktigt sätt. Du föraktar dig själv. Du förkastar dig själv. Du tycker du är ingenting. Och jag kände bara, ja, så är det ju. Och då sa Herren, ja, men då kanske du behöver förlåta dig själv också. Och jag valde det. Jag valde att böja mig där också. Det var smärtsamt. Men jag sa, Gud, jag vill det du vill. Och jag lät det här gå igenom mig. Och
jag förlät mig själv, jag löste ut mig själv. Och sen så, ja, så hade jag gjort det jag skulle, så gick jag och jobba. Och sen så dagen efter när jag kommer upp och tittar mig i spegeln, så helt plötsligt ser jag någonting annat. Där står det en kvinna. Och jag kände liksom att jag var sams med henne. Jag kände att, ja men hej, är du här? Ungefär. Det fanns ingen kamp. Det fanns ingen brottningsmatch. Det fanns ingenting som var jobbigt när jag tittade på mig själv i spegeln. Jag kände att jag var tillfreds på insidan. Och jag var så tacksam, för då fattade jag att helt plötsligt såg jag mig själv med Guds ögon. Vad säger Gud om dig och mig? Att vi är övermåttan underbart skapade. Varenda människa säger han där till. Men för mig så var det en kamp. För jag hade en självbild som var åt skogen. Och den självbilden, ja, vi vet ju djävulen ute för att stjäla, slakta och förgöra. Han ville ju tillintetgöra oss redan som barn. Och det här var väl hans sätt att snärja mig. Men det var en process. Det var massor med känslor de här 3 veckorna. Jag grät mycket. Jag kände mig obekväm att säga sanningar som inte var en del av mig. Det kändes som jag stod och ljög. Men jag ljög ju inte. Jag talar ju ut Guds ord. Så vad hände egentligen på den här resan? Ja, vi kan ju slå upp Hebreerbrevet 4:12. Där står det någonting underbart. Där står det så här. Ty Guds ord är levande och verksamt. Det är skarpare än något tvegat svärd och tränger igenom så att det skiljer själ och ande, led och märg, och den domar över hjärtats uppsåt och tankar. Inget skapat är dolt för honom, utan allt ligger naket och uppenbart för hans ögon, och inför honom måste vi stå till svars. Ja, vad hände med mig när jag läste det här Guds ordet i psalm 139? Ja, det var som ett tvegat svärd som gick rakt in i mitt liv. Och det skar igenom mig. Och det var smärtsamt. Det var inte bekvämt. Men tack och lov så hade jag lärt känna Gud. Så jag valde vägen trots att det var en smärta. Jag lät han förvandla mig. Jag böjde mig för det ordet. Och ordet gjorde att de här sakerna som flög upp i mig, som jag inte ens hade liksom reflekterat över, att jag kände mig dålig, hade dålig självbild, och att det liksom for upp ur mig. Så reaktionen i mig avslöjar ju vad som fanns i mitt hjärta. Och det kom ut ur mig. Och när det kom ut ur mig, det var ju då jag liksom såg, vad händer nu med mig? Vad händer i de här situationerna? Och det här började ta mig en väg. Och jag gjorde ju så då, va, att jag fattade ju inte egentligen vad jag gjorde. Men det jag gjorde, det var att jag började tacka Gud. Jag började tacka Gud för det jag inte tyckte om. Vad var det i min hand? Ja, det var ett andligt vapen. Och vi kan läsa i andra Korinterbrevet, kapitel 10. Och vers 3 så står det så här. Till även om vi lever här i världen strider vi inte på världens sätt. De vapen vi strider med är inte svaga, utan har makt inför Gud att bryta ner fästen. Ja, vi bryter ner tankebyggnader och allt högt som reser sig upp emot kunskapen om Gud. Och vi gör varje tanke till en lydig fånge hos Kristus och är beredda att straffa all olydnad så snart vi har blivit fullkomligt lydiga. Så här ser man att jag fick ett vapen i min hand. Vad var vapnet i min hand i den här situationen? Vapnet i min hand var tack, att jag började tacka Gud. Jag började tacka Gud för det jag inte tyckte om. Och det förvandlade mitt liv. Varje morgon svingar jag svärdet genom att säga tack Herre för mina fina fraktar. Tack för det du har gjort för mig. Tack för allt. Så svingar jag svärdet. Det var andlig krigföring.
Jag tyckte som Gud tyckte. Jag underordnade mig Gud. Jag sa Gud, jag vill tycka som du. Om du tycker jag är underbart skapad, ja, men då vill jag tycka det också. Jag vill bli lik dig. Så på grund av att jag gjorde det här så bröt jag ner tankebyggnaden i min själ. Ett fäste som fanns i mig som knäcktes. Så efter 3 veckor när jag gjorde det här varje morgon så knäcktes det fästet i mig. Och idag så vet jag, och redan då för många, många år sedan när jag erövrade det här, så vet jag att jag är underbart skapad. Ja, min själ vet det så väl. Och det kunde vi läsa om David. Han uttryckte ju det i psalmen. Att min själ vet det så väl. Vet inom min själ så väl att vi är älskade av Gud. Jag tror Gud vill att varje människa ska få en visshet i sitt hjärta om att du är älskad av Gud. Det kommer en skörd som står och väntar på oss. Och då är det bra om vi vet att vi vet att vi vet att vi är älskade av Gud. Att vi är erövrade i våra liv. Att vi verkligen har hittat den här tryggheten i Gud. Jag är älskad. Varför? För att Gud har sagt det. Just därför är jag älskad. Och vi kan ha olika saker i våra själar som står i vägen för att vi ska ta de här fighterna och kamperna i våra liv. Och det här var en kamp för mig. Och den var inte trevlig. Den var inte rolig. Den var smärtsam. Men på grund av att jag hade lärt känna min fader och fått erfarenheten med mig i livet så vågar jag lita på att han skulle ta mig igenom även den här smärtan som jag kände. Och det gjorde han. Och jag kan säga precis som David, jag kan säga som han, min själ vet det så väl att jag är älskad av Gud. Gud vill att vi alla ska komma till den platsen. Det är inte bara för några utan det är för alla. Jag fick ett genombrott. Och när man får ett genombrott med Gud så blir man ju så fruktansvärt tacksam. Och då kan man ju inte vara tyst. Eller hur? Då vill man ju dela med sig. Så jag träffar ju en kvinna ganska snabbt efter det här genombrottet. Och jag börjar vittna för henne. Och jag börjar säga till henne, nu ska jag berätta för dig. Jag har fått ett genombrott i mitt liv. Och så börjar jag dela med henne. Och då säger hon så här till mig, nej Elinor. Så lätt är det inte. Jag har slitit i många år med det här, förstår du. Och så lätt är det inte. Det är många som har problem med det här. Och jag vet att jag tänkte så här. Jaha, har jag missat något? Men så valde jag att inte lyssna på henne. Utan jag valde att hålla fast vid vad Gud hade gjort i mitt liv. Och det jag har sett det är att det är jättemånga kristna som inte har brutit igenom på det här området. Men Gud önskar och vill att du och jag ska få ett genombrott på det här området. Där du ska bli sams med dig själv. Att bli sams med sig själv, det finns ju ingenting bättre, eller hur? Än att hålla på och bråka med sig själv hela tiden. Och känna dåliga känslor hela tiden. Utan Gud vill verkligen att vi ska få genombrott i våra liv. Och då ska vi läsa från Matteus 22. Och det här är ju välkänt. Det viktigaste budet som Jesus talar om. Matteus 22, så vers 37. Där står det så här. Du ska älska Herren, din Gud, av hela ditt hjärta, av hela din själ och av hela ditt förstånd. Detta är det största och främsta budet. Sedan kommer ett som liknande. Du ska älska din nästa som dig själv. Tänk vad som står där. Att vi stannar upp. Vad säger han? Det viktigaste budet. Alltså det här är ju en instruktion från Gud själv. Han vill instruera oss. Han vill säga någonting till dig och mig. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta. Ja, man kan säga så här också. Du ska älska Herren din Guds ord av hela ditt hjärta. Av hela din själ och av hela ditt förstånd. Vad hände med mig när jag mötte det här ordet i psalm 139? Ja, jag känner ju inte direkt att jag älskar Gud. Jag gav mig på Gud och sa, hörru du, jag vet väl faktiskt bättre än du. Jag vet hur jag ser ut. Men på grund av att jag hade många erfarenheter med mig så kunde Gud utmana mig där, påminna mig. Så att jag kunde böja mig för honom och ge mig till det han har sagt. Så det här att du ska älska Herren din Gud, att älska allt Guds ord. Så allt Guds ord är inte halleluja i våra liv. Det kanske ni har upptäckt. Vissa saker som Gud uppenbarar för oss är halleluja. Och vi känner bara wow, liksom, det här var ju underbart. Men vissa saker
suger tag i våra själar och börjar jobba med oss. För Guds ord är verksamt. Det står att Guds ord är ande och liv. Det är liv i Guds ord. Och Gud vill förvandla våra själar. Han vill förändra oss. Han vill göra oss mer lik honom. Så för mig var det så tydligt här. Du ska älska Herren din Gud. Du ska älska Guds ord av hela ditt hjärta. Du kan inte plocka ut saker och lägga till saker. Utan du ska ta det han säger. Låta ordet vara verksamt och förvandla ditt liv. Och sen när man läste vidare där så stod det ju, du ska älska din nästa som dig själv. Ja, det var ju mitt problem. Jag älskar inte mig själv. Det finns jättemånga kristna som brottas med sig själv. Där du inte älskar dig själv. Där du liksom förkastar dig själv, föraktar dig själv. Eller så tycker du är världsbäst liksom och kan allt och vet allt. Jag menar, det vet vi ju. Att det är ju Herren som vet allt. Så det spelar ingen roll vilket håll vi kommer ifrån. Utan det är här vi ska hitta oss själva i Gud. I Guds ord. Han vill förvandla oss. Han vill hjälpa oss. Och då kan vi titta i första Johannes brev. Där står det också någonting bra. I kapitel 2. Och så kan vi läsa ifrån vers 13. Jag skriver till er fäder, när jag lärt känna honom som är från begynnelsen. Jag skriver till er unga män, ni har besegrat den onde. Jag har skrivit till er barn, ni har lärt känna fadern. Jag har skrivit till er fäder, ni har lärt känna honom som är från begynnelsen. Och jag skriver till er unga män, ni är starka och Guds ord förblir er och ni har besegrat den onde. Och tittar jag här så står det i vers 14. Jag skriver till er barn, ni har lärt känna fadern. Och när jag såg det här liksom, att ni har lärt känna fadern, det är inte självklart att vi har lärt känna fadern. Fast vi, när vi blir barn, när vi blir födda på nytt, för då är tanken att vi ska lära känna fadern. Hur lär vi känna fadern? Ja, när jag går tillbaka i mitt eget liv så hade jag 7 månader när jag blev frälst, fick en stark gudsupplevelse, men ändå var jag osäker och tänkte att ja, men det kanske är en hallucination, för jag kommer från tuffa situationer bakåt. Och då tänkte jag, kan ju vara en hallucination. Men hur skulle jag då lära känna fadern? Hur skulle jag då få tag på honom? Det var genom att jag började praktisera Guds ord. Jag blev andedöpt, jag började tala i tungor, jag började be, jag började sjunga lovsång, det var den rekommendationen jag fick. Jag lyfte mina händer, jag lovsjöng, Guds närvaro kom, jag fick erfarenheter av Gud. Närvaron kom, Gud gjorde massor med saker i mitt liv, jag var tryggare och tryggare med honom. Och när man blir trygg med honom så blir det här med gudsbilden att du ser att Gud är en god Gud. Jag hade ingen negativ bild av Gud utan jag hade faktiskt egentligen ingen bild alls av Gud. Men däremot så när jag då börjar lära känna honom och börjar gå en väg med honom och börjar göra det Guds ord säger att vi ska göra, börjar prisa honom, börjar upphöja honom, så fick jag massor med erfarenheter med mig. Så när den här utmaningen med Guds ord kom på det här sättet som gjorde för mig, då hade jag lärt känna fadern. Och det gjorde att jag kunde ta matchen. För om vi läser det här om ynglingarna så står det ju. Jag har skrivit till er unga män, ni är starka och Guds ord förblir er. Och ni har besegrat den onde. Och så står det på ett ställe till där, ska vi se här. Jag skriver till er unga män, unga kvinnor tänker jag också. Ni har besegrat den onde. Vad gjorde jag när jag läste psalm 139? Ja, jag tog matchen. Jag besegrade den onde. Hur då? Genom att jag var präglad av allt negativt i mitt liv. Det var inte Guds bild av mig utan det var mörkrets bild av mig. Och hur jag fick gå tillväga för att röja undan det här i mitt liv. Jag hade erfarenheter av Gud som hjälpte mig. Jag vet många människor, de försöker ta striden men de är inte trygga i Gud. Och är man inte trygg i att man älskar Gud så är det svårt att ta striden. Men på grund av att jag hade erfarenheterna så kunde jag ta striden. Och Gud vill ju att vi ska landa i det här. Och varför säger Gud att det är det viktigaste budet i Matteus 22
och 36. Att du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av all din själ, all din kraft. Och sen din nästa som dig själv. Det är ju för att det är viktigt. Och Gud vill att du och jag ska få erövra Guds ord. Och Gud vill att vi ska känna oss hela. Vara sams med oss själva. Och vara sams med Gud. Att se att Gud är bara god. Det står att bara fullkomliga skänker kommer från Gud. Bara goda gåvor. Bara fullkomliga skänker. Och du och jag måste ju välja att ta reda på. Är han god? Du kan höra vittnesbörd i hela ditt liv om hur god han är. Men om inte du utsätter dig för att låta han vara god emot dig, så får du ingen erfarenhet. För Gud vill ge dig en erfarenhet. Amen. Nu har jag delat lite som jag tyckte var knöligt. Men det är så också, jag fick en annan erfarenhet av Gud som han påminner mig om också. Och det var också när jag satt och läste Guds ord. Och jag läste ifrån Malaki. Malaki 3. Vi får se vad jag har dig. Och där stod det så här, och det var också en dag när jag läste Guds ord. Och då stod det så här i 3:10. För in allt tionde i förrådshuset så att det finns mat i mitt hus. Pröva mig nu i detta, säger Herren Sebaot, om jag inte kommer att öppna för er himlens fönster och låta välsignelse strömma ut över er i rikt mått. Och för er skull ska jag näpsa gräshopporna så att de inte fördärvar frukten på marken. Inte heller ska vinstocken på fältet bli utan frukt, säger Herren Sebaot. Och alla folk ska prisa er lyckliga. Ni ska vara ett ljuvligt land, säger Herren Sebaot. När jag såg det här ordet så tänkte jag så här. Wow, det var det billigaste jag har hört. 10% av min lön, det är ju ingenting. Så jag har varit så uppfylld över det här. Och vilket löfte. Där det står att himlens fönster ska öppnas över vårt liv. Vem vill inte ha himlens fönster öppet? Va? Vet ni att man hör bättre om man öppnar fönstret? Om någon står utanför där, va? Om Gud säger jag ska öppna himlens fönster. Du hör Gud mycket bättre om fönstret är öppet, eller hur? Så jag såg ju bara positiva grejer här. Det var ingenting i min själ som restes upp och sa, ska du stjäla mina pengar? Ska du göra det här? Ska du... Nej, här var det något annat i min själ som bara sög in det här. Och bara, wow, liksom, vad häftigt. Så jag började ge mitt tionde. Och jag vet, jag alltid känt en sån otrolig glädje att ge tiondet jämt. Och jag hade ett kuvert som jag stoppade pengarna i. Jag gick till kyrkan, jag stoppade det här i offerkorgen när den kom. Och kände en sån otrolig glädje. Det var så spännande, tyckte jag. Och jag levde med det här och jag kände likadant. Och jag kände likadant idag när jag ger mitt tionde. Det känns så, jag känner en sån glädje att få göra det. Och att Gud sen ska ta hand om mig här. Fönstret är öppet och han ska sköta det här åt mig. Fantastiskt, vilket löfte. Så jag levde med det här. Och jag levde säkert med det kanske i ett års tid. Och sen började ryktet gå i den församling jag var med i på den tiden. Att det var någon som tog pengarna. Det var någon som använde pengarna på fel sätt. Missbrukade det. Jag hörde inte hela storyn, men jag hörde ryktena. Och direkt så sa de till mig så här, Elinor, sluta ge tiondet, ge inga offer, sluta med de här sakerna. Men på grund av att jag lärde känna Gud, han är min far, så valde jag att gå till han. Och så sa jag så här, Gud, vad tycker du om det här? Vad ska jag göra? Och då sa han så här till mig, Elinor, har mitt ord förändrats? Nej. Bra, sa han. Då följer du mitt ord så tar jag hand om resten. Tänk vad skönt att man har en relation med Gud. Och där kunde jag släppa det. Och Gud skulle ta hand om resten. Så var det någon som missbrukade det här eller använde ekonomin på fel sätt, så skulle Gud ta hand om det. Men jag stängde inte fönstret över mitt liv. Många stängde fönstret över sitt liv. Många fick fruktan. Många fick en kamp efteråt för att de skulle erövra det här på nytt igen. På grund av att jag hade känna min fader och gjort det jag skulle, så kunde jag vända mig till honom och han kunde direkt säga, men Elinor, vad står det? Men har ordet förändrats? Nej, det har inte förändrats. Tack Jesus. Så jag gick segrande igenom.
Så man får prövningar. Där du erövrar någonting i ditt liv så kommer det prövningar. Men frågan är, håller du fast vid det Gud har sagt? Trots det du hör. Trots det som pågår. Och för mig var det ju så att när jag blev frälst så var det så att jag gick från mörker till ljus. Jag hade väldigt dålig ekonomi, precis som jag sa, wow, liksom det här var ett billigt ställe. För att det stället som jag levde på då levde jag i missbruk och elände. Det var dyrt. Jag menar, min lön räckte aldrig. Jag fick alltid låna pengar. Jag var alltid satt i skuld. Och så blev jag frälst. Och så blev jag fri från missbruken. Och så fick jag en massa pengar kvar i plånboken. Wow! Och jag trodde alla kristna hade pengar. Det var liksom, åh, det är så här det går till liksom. Och jag fick ju jättebra ekonomi, pengar. När jag liksom fick nästa lön hade jag pengar kvar. Och då hade jag ändå skulder som jag betade av. Och gjorde rätt för mig. Men jag hade pengar kvar. Jag tyckte, wow, liksom, det var ju fantastiskt att få vara med på det här stället. 10%, wow. Liksom. Jag var ju helt tagen av det här. Så att jag levde ju med det här då, och trampade på. Och eftersom ekonomin vart förvandlad på en gång så hade jag inget behov av liksom erövra pengar. För jag hade ju pengar. Men sen efter några år, då började Gud tala till mig. Och då sa han, Elinor, jag vill att du ska gå på en bibelskola. Och på den tiden, just när Gud talade till mig om det här, då var jag i Finland. Jag bodde där ett år. Och jag sitter där på verandan vid huset där jag bodde och satt och frågade Herren, ja Herre, vad ska jag göra? Vad är framtiden för mig? Och då sa han, jo, du ska gå bibelskola nästa höst. Ska du gå bibelskola? Och ja, okej. Och så sa Herren så här, och då ska du och jag umgås på heltid, sa han. Jaha, tänkte jag. Det innebär ju att jag inte ska jobba då. Och då vart jag skakig och kände bara, men jag har ju ingen erfarenhet av att Gud har löst ett ekonomiskt problem. Alltså han löste ju hela min ekonomi när jag vart frälst. Men jag hade ingen erfarenhet av att tro, ta ett trosteg, att vara pank och inte ha något och sen tro Gud om en lösning. Jag hade inte den erfarenheten. Och jag sa till Gud, men Gud, jag har ju ingen erfarenhet på det här området av det här, Herre. Så att du måste ge mig en erfarenhet. Så nu ber jag dig Gud att jag måste få vara med om en erfarenhet innan jag börjar bibelskolan så jag vet att det funkar. Tänker man kan be sådana böner. Och han hörde min bön. Och marken i Finland blev, det var ju mark på den tiden, kanske fortfarande förresten. Ja. Men i alla fall, den sjönk. Så när jag åkte hem från Finland så hade jag på mitt konto då, så hade ju marken gått ner. Så det enda jag hade kvar på mitt konto, det var tiondet som jag hade sparat i ett år. Och som det skulle bli jätteroligt att komma hem och ge till församlingen. Det hade jag också lagt i ett kuvert. Det var vad jag hade. Och så hade jag en hyra som jag hade med mig också. Så jag kunde få tillbaka min lägenhet som jag hade hyrt ut i ett år. Det var vad jag hade när jag kom hem. Och när jag kom hem så var jag ur systemet. Och jag skulle börja söka jobb. Och det var trassel med det mesta. Och då säger min kompis till mig när jag kom hem att jag jobbar i en sån här kökspool, sa hon, så att du kan ring och hör om det finns jobb för dig. Så kan du börja jobba där och få en ingång. Och jag tänkte, vad ska jag göra? Ja, jag måste ju ha ett jobb. Och jag ringde och så ringde de från Tyblehemmet i Örebro. Och sen så erbjöd de mig att komma och jobba på timmar. Så jag började där. Och jag hade väl lite mat så jag kunde äta. Och det var vad jag hade. Och så när jag kom dit så tänkte jag, vad ska jag göra? Timanställd. Och jag hade fått några timmar bara. Men då smet jag in på chefens kontor när inte hon var där. Och där låg schemat. Och då la jag händerna på schemat. Och så kallade jag på timmarna. Jag kallade, jag sa bara, i Jesu namn far, jag bara tackar dig att jag kallar på varenda timme. Jag behöver varenda en liksom. Och jag bara tog ut det här i tro att jag skulle få det här. Och så började timmarna ticka in. Och så, och det var ju underbart. Men jag hann ju inte få någon lön. Jag var pank. Och på den tiden var det så också att i den församlingen jag var med så hade de en sån här evangelisationsteam. Så vi var ute och evangelisera. Och vi skulle ut. Och den här morgonen var det så här att nu var jag pank. Det fanns ingenting. Och vi skulle ut och evangelisera. Och jag vet att varje gång vi är ute och evangeliserar så slutar det med att vi går någonstans och äter tillsammans. Pratar tillsammans och umgås innan vi åker hem. Och jag hade inga pengar.
Och den morgon så tog jag Bibeln och slog upp Malaki och så tryckte jag upp det näsan på Herren och så sa jag: Herre, du har sagt, jag har gjort min del, nu får du göra din del. Så tackade jag bara honom och slog ihop Bibeln och så åkte jag. Och sen så kom vi till det här stället där vi skulle evangelisera och vi gjorde allt vi skulle. Och sen var utmaningen liksom, hur ska det här gå? Hur ska det bli med det här? Jag har ju inga pengar och de börjar packa ihop och vi skulle gå och äta. Vi skulle gå på en pizzeria och äta. Och då helt plötsligt så kommer en liten kille som var med. Han var 12 år gammal. Så kommer han upp bredvid mig. Och så säger han, Elinor, säger han, Gud har talat till mig. Jaha, du ska ha det här, sa han. Och så la han någonting i min hand. Och när jag tittade så var det 50 kronor. Och jag vart så berörd. En liten grabb dessutom. Det berörde mig så starkt att Gud hade talat till honom. Och jag fick en 50-lapp och bara wow, liksom. Lösningen, det räcker till pizza och det räcker till en cola. Perfekt. Och jag är in där och det är klart jag kunde ju inte vara tyst. När man får ett genombrott kan man ju inte vara tyst. Så jag vittnar ju där när vi hade satt oss och skulle äta. Så berättade jag ju det här då för dem. Vad jag hade gått igenom. Och att Gud fungerar. Ett genombrott. Och jag var så lycklig. Och sen när vi åkte hem och satte bilen. Då satt en kvinna i bilen och så säger hon. Du Elinor, säger hon. Om du vill får du låna 1000 kronor av mig. Ja, tänkte jag. Det lät ju bra. Och så precis när jag skulle ta så hörde jag inom mig. Stod det så i Guds ord, Elinor? Nej, det stod ju inte att jag skulle låna pengar där. Alltså, Herren tog mig tillbaka till löftet, va? Nej, så då stannade jag och sa bara, nej, ja, men nej tack. Nej, jag lånar inga pengar. Tack ändå, tack för din generositet. Och så släppte jag det där. Och så när jag kom hem, då låg det en 500 i ett kuvert innanför min dörr. Och där, alltså då dansar jag. Jag prisar Gud. Herre, du fungerar. Jag fick en personlig erfarenhet av Gud. Den lever jag på än. Och det är det här med att vi får personliga erfarenheter. Vi måste utsätta oss så att vi kan få personliga erfarenheter av Gud. Om inte vi i tro tar de här stegen så får vi inte det. Och det kan ju låta korkat att be om en sån bön som jag gjorde. Men Herre, jag måste få en erfarenhet. Men det var vad min tro sträckte sig till. Jag kände att jag hade inte tro för att börja en bibelskola och sen liksom inte jobba. Utan det skakade i mitt liv. Och jag kände bara, jag måste ta trosteg. Jag måste vara ärlig mot mig själv. Jag måste se var befinner jag mig. Och vara ärlig mot mig själv och ta steg för steg. Och det var det jag fick göra där. Och där kom ett genombrott. De här genombrotten, de här två genombrotten som jag berättar för dig om, de lever jag fortfarande i. Jag är viss om att jag älskad för min egen skull. Varför? För Gud har skapat mig. Det är en grundplatta i mitt liv. Vad gör det med mig? Det gör att när jag går in i kris eller får utmaningar och vad jag nu hamnade i, så vet jag vart jag ska springa. Jag kan springa till Gud för han är god. Han hjälper mig. Ja, men bara för mig att stå här idag är en jätteutmaning. Men han hjälper mig. Och han ger mig det jag behöver och den väg att gå. Och man får erövra de här sakerna. Och det är utmaningar i livet. Och det är sådana här utmaningar du och jag kan få. Det kan vara olika saker i ditt liv som gör att vissa ord här, till exempel om jag tänker på tiondet nu. Jag har ju hört många som har haft utmaningar när det gäller det. Jag har inte hört någon som har tänkt som jag tänkte. Att det var billigt. Men det var precis så jag såg det. Och jag ser liksom, då reser det sig massor upp i det. Ja, men det är gamla testamentet och det behöver man inte göra i nya. Det står inte där. Man har massor med ursäkter. Istället för att, som Guds ord sa, vi ska älska Herren, vår Gud, av hela vårt hjärta. Det inkluderar Guds ord. Det inkluderar Malaki. Det inkluderar allt som står. Vi ska älska Guds ord av hela vårt hjärta. Vi ska dra in ordet i våra liv. Vi ska låta ordet bli sammansmält med oss. Ordet ska bli ett med oss. Det var inte det i situationen med hur jag såg ut. Det var inte ett med mig. Men nu är ordet ett med mig. Jag är viss om att jag älskar för min egen skull. Det sitter, jag är rotad där. När det gäller tiondet, ja, men det är livsstil, det är självklart. Jag har inte hittat någonstans i Bibeln där det står att man ska sluta ge sitt tionde. Men att vi ska fortsätta hela vägen. Sådd och skörd, det vi sår får vi skörda. Det kommer en skörd på det vi gör och det vi ger.
Så jag är så tacksam, och det finns ju flera sådana här utmaningar. Och du känner säkert igen det, men jag vill bara uppmuntra dig, för ibland är det bara som balsam när Guds ord talar till oss. Ibland är det en smärta. Men om du får en smärta, spring inte ifrån Gud. För jag har tänkt på det många gånger. Jag har ju kunnat valt att stänga dörren mitt framför näsan på Gud när han sa, du är underbart skapad, eller när David gav det vittnesbördet i salmen. Alltså jag har kunnat stängt dörren och sagt nej, det där vill jag inte höra. Det där tror jag inte på. Men på grund av att jag lärt känna att han var god så orkar jag böja mig, fast det gjorde fruktansvärt ont. Och jag vill bara skicka med er det här idag. Det är min bön att du ska inte springa när ordet börjar röra i ditt innersta. Ska du inte springa bort från honom, utan spring till honom. Låt han ta dig på en resa. Låt ordet gå igenom dig, penetrera dig. Låt tankebyggnaden få falla. För det är tankebyggnaden som står upp i våra liv. Men du och jag kan få vapen som jag tackade Gud för att jag såg ut som att jag var vacker som jag tyckte som han var. Det var ett vapen som jag svingade och bara meja ner de här tankebyggnaderna. Så det är ju det här jag vill bara skicka med det här idag till var och en som har lyssnat. Amen. Herre, jag tackar dig att jag bara får ge dig all ära, Herre. Jag tackar dig att jag fått dela mitt hjärta, Herre. Dela vittnesbördet som du har gjort via mig, Herre. Det jag har fått bli förvandlad, Herre. Jag ber för människor att de inte ska göra som jag gjorde, men de ska göra som du vill att de ska göra, Herre. Att de ska följa dig och ta matchen i sina själar, Herre. Jag bara tackar dig, Fader, för det. Så nu bara lämnar jag det här hos dig här, och jag ber att du ska röra vid människors hjärtan och överbevisa dem över där de behöver bli överbevisade om. Och att det ska få bli vad du har tänkt för var och en av dem. I Jesu namn. Amen. Redo att ge till den kärlek som är större än all min skam och skuld. Hur säger jag? Hur säger jag? Jag såg i nådens ögon sanningen om mig. Jag är inte den jag varit, utan vem jag är i dig. Hur säger jag? Hur säger jag? Me.
du är, till allt som du gör. Vi säger vårt ja, vi säger vårt ja. Ja, vi har fått lyssna till Eleanor Nilsson som har delat erfarenheter av Gud och Guds ord. Tänk vad fantastiskt. Tack Jesus för Eleanor. Tänk att när vi sen igen åter får mötas tillsammans och har samlat på oss nya erfarenheter av just Herren och hans ord. Det är en fröjd att kunna göra det, för det är livet. Utan det, inget liv. Men Herren, han vill betjäna oss på en resa där vi får erfara mycket av honom. Jag hörde någon som sa en gång att den som lägger allt han gör i Herrens hand kommer snart se Herrens hand i allt han gör. Det visserligen inte hela sanningen, men det är en god vana. Det kommer att hjälpa dig att just se Herren i vardagen. Ja, tack så mycket för att vi har fått fira en gudstjänst igen tillsammans. Och skulle du vilja se om delar eller hela den här gudstjänsten eller andra gudstjänster som vi har här på Kristet Center, då kan du gå till kcplay.se eller också på YouTube, vår kanal Kristet Center där. Så kan du se om det som betjänar dig mest när det passar dig bäst. Avslutningsvis vill jag också säga att Gud välsigne dig. Och vi möts igen nästa söndag 10:00. Och då är det Rebecka Hagsten som predikar. Välkommen då.